gerade. Top. Fitter. Oi. Sag das Wann. Oi. Julia. Jävlar vad nice det var! Fyfan vad nice det var! Det var! Killing. Nice, han dör! Nej! Nej! Jag är 3 nu, vad i helvete? Ja men du, han kommer bara ulta dig och kula. And so I cry sometimes when I'm lying in bed. Don't touch him!